Välkommen till Ankis Creation! Jag som ni säkert många har sett så har ju Silhouette släppt en ny studioversion som heter version 4. Och den ser ju nästan ut som den har vänt allt upp och ner höll jag på att säga men näst till. Och det är ju så, är man van vid version 3 eller 2 så kan man uppleva att det här blev rörigt. Men nu i alla fall ska jag visa hur man då laddar ner och var man hittar den nedladdningen. Framförallt för de som är helt nya. Ni andra kan säkert redan rutinerna för det här. Så man går först då till siluetamerika.com Och där så finns det något som heter update software och där klickar man då. Så ska vi ta oss vidare till den sidan. Och den går man till även när man ska uppdatera eller ladda ner nyheter. Och här ser man, om man redan har den här maskinvaran då, eller förlåt den här eh, mjukvaran. Så kan man uppdatera på den här sidan där det står update software. Och scrollar man upp lite grann och det är första gången man ska ladda in sitt, eh, sin version 4. Så startar man här. Och så står det här även vilken version det är. Och den stämmer ju överens då med den version som är här. Och här får man titta in med jämna mellanrum för att det kommer nya uppdateringar hela tiden och jag vet att det kommer en version 4.1 ganska snart och den har ju väldigt mycket nya bra tillägg som man har stor nytta av i sitt siluettprogram. Men som sagt när du har nytt så får du, klickar du bara på den här Silhouette Studio. och då väljer du om du ska ha en Mac eller om du har Windows. Nu har jag Mac så då trycker jag på download där och då lägger sig min här uppe och laddar ner. Sen klickar man bara på den eh, när den är färdigladdad och eh, då kommer den att köra igång och så har du den som en sån här S S. Eh, för siluett då. Liten, liten ja, vad kallas de här för? Strunt Den lägger sig i alla fall då när du väl har öppnat programmet på skrivbordet. Jag brukar föredra att ha dem här nere på den undre listan här så att jag ser dem eftersom jag vill ha tillgång ofta till den. Sen är det ju så att om man nu får problem om det är så att du bara uppdaterar eller om det är första gången så kan man gå tillbaka in här, beta version. Och det här gäller ju även för om du har version 3 eller så så kan man alltid gå tillbaka och ladda ner en äldre version som man vet har fungerat Och då får man ju då Klicka på den respektive Mac eller Windows som det är och så uppdaterar man där Det var väl allt vad jag hade att säga idag så lycka till så hörs vi längre fram Tack och hej